Ja, vi brukar ju bygga här en liten racerbana. Så vi kör en runda här på området. Då tävlar vi så man ska ha jämnast tid. Det är ju bara lek alltihopa, men det växer ut lite hornen då efter en stund när man har kört där. Jag gillar att ni står en racerbana med ä. Ja, vi håller ju oss till småländska. Så vi skriver ju racerbana så alla förstår vad det handlar om. Jag var ju nere på den i Ronneby på den här fina träffen där. Och då var det en gubbe som sa till mig, har du hittat den här i ett u-land? Så han, ja nu kallar USA för u-land så har jag gjort det, så jag. Hallå, hallå! Hallå! Hur är läget? Jo, jag tycker det är helt okej. Ja, det är ju sol och idag i alla fall. Ja. Ja, det är skönt med sommar. Det är gott. Och fina bilar har du också, mycket puts på de här säger jag. Ja, det är ju det som är jobbigt att putsa, det är därför jag inte gör det. Jag kör helst som de är och jag tycker Henry Ford han gjorde så bra jobb från början så man behöver inte måla om dem med och spackla och greja på dem. Men var kommer det här intresset ifrån? Ja, jag har alltid gillat det, allt som rör sig. Jag körde HD förr gjorde jag, när jag var ung. Och sen blev det ju alla ungar och fruar och grejer emellan. Och sen när jag fyllde 50 tänkte jag fan det var rätt kul att köra motorcykel så jag köpte en ny HD. Men det var inte lika roligt som jag trodde eller kom ihåg. Och då började jag med roddarna då. Och då fick jag tag i första objektet och sen har det bara rullat på. Det är en Ford 35 Pickis som har gått en gång som backracebil eller i slutet i sin levnad i USA kan man säga gick den som backracebil så den var avkapad och sen fick jag tag i den så jag har plockat på lite grejer och registrerat den så den går som en roster-pickup. Och det är den första jag skaffade och den har jag varit många gånger både i Uddevalla och i Strängnäs och på andra sådana här träffar. Den kommer från en skrot i Kalifornien. Men den är långt ifrån original. Men drivlina och motor och bromsar och sånt här, allt är ju bra i ordning. Så man blir lurad på skicket lite grann. Kärran ska ju egentligen ha en hytt. Och jag har faktiskt en hytt liggandes, men jag tycker det är lite roligare med den här bilen. För det fanns inga dörrar på den och den var helt avkapad här och inga skärmar och motor var helt borta. Men det var vattenledningsrör svetsade i en liten båge ner så här så man inte skulle ramla ut när man var ute och tävlade med den. Dörren? Ja, det fanns ju inga på den när jag köpte den. Så jag var ju tvungen att göra egna då. Jag har byggt upp det på en askstam då och sen har jag vikit lite plåt över och hamrat fram den här kanten så det ska stämma. Gångjärn hade jag inte heller några original så det kommer från en gammal folkvagn som jag har svetsat på och ändrat lite. Inte så petigt men det funkar. Enkel inredning och där följer jag på olja, det står grisfötter där på. I gelé står det, fast det är nött upp. Suffletten då, var kommer den ifrån? Den kommer från en skördetröska. Så det var innan jag skulle till Uddevalla en kväll så kom jag på att jag måste nog ha tak. Klippte till detta och tog ett vattenledningsrör och bockade till. Ja, jag kör ju mest med den utan men regnade så är det rätt gott att ha den. Det fladdrar lite men det funkar. Och här är ju en gammal Uljett sen det satt på skördetröskan har jag en liten trasa i så det är för att den ska rinna in. Rent ofta det är öppet. Det är ju inga blanksaker här nere heller. Och motorn är en 85 hästars från 1937. Så den är ett par år nyare än vad bilen är. Men de är driftsäkra och den har gått bra hela tiden. Om man tittar i flaket här bak så den är ju misshandlad verkligen. Här har de slatt en yxa i en gång. Här ser man precis. Och sånt vill jag inte ändra utan jag tycker det är lite kul. Och här har de lagat med något stort vinkeljärn. Det ser nästan ut som en skarvjärn till en järnväg. Stora gamla spikar har de ju gjort en gång. Böjt till. Och det är ju helgerån att byta ut dem tycker jag. Det passar på den här gamla bilen. Sen har jag nog haft den här sedan 2003 eller 2004.
Och den har gått som ett skott hela tiden. Här är 2 stycken, de är nästan likadana för de är från 1930. Fast den ena är en roster, det är ju den allra billigaste som Ford gjorde. Den var ju nästan gratis. Och Tudorn var väl den de gjorde mest. Det är ju 2 dörrar och båda bilarna har jag lagt i sidventilsmotorer då också ifrån Ford. Och besiktat dem i det här skicket då. Ja, den här hittade jag uppe i Huskvarna. Det var en snickare som hade köpt den av ett par grabbar på 70-talet och rullat ner den i sitt garage. Och säkert gått och drömt i 30 år att han skulle göra i ordning den och köra med den. Jag fick köpa det av efter han blev hjärtsjuk. Men han överlevde det där och bilen fick jag ju igång på några dagar för jag var inte så petig med skicket. Sen träffade jag ju honom många gånger ute på olika marknader och grejer och han känner ju igen bilen och jag sa att du skulle ju gjort likadant som jag. Du skulle ju bara köra. Så han fick ju aldrig köra den här bilen. Sen dog han efter sen. Så det var ju lite sorgligt. Sen bygger jag alltid om dem till 12-voltssystem för jag tycker det är enklare med glödlampor och man kan få starthjälp och lite bättre snurr blir det på startmotorerna. Fyller man upp för mycket i kylan så skvätter det ut och då kommer det på rutan och det är bättre att fånga upp det i. Det skulle vara Jack Daniels whiskyburk istället eller något i plåt. Det blev apelsin mer. Ja, eftersom jag är i Sverige så får bli det en svensk mer istället. Det här har jag sytt ihop lite. Jag är ju rätt effektiv när jag jobbar. Jag är ju inte så petig alltså. Jag vill ju hellre använda grejerna än hålla på i åravis med dem. Så det får högst ta en vinter varje projekt. Och denna är ju egentligen likadan i stort sett. Det är samma bromsar fast det är en fyrsitsig då. Stolarna tror jag kommer ifrån en gammal Anglia eller något. Så den är också besiktad med dragkrok så jag har en liten husvagn till denna. Och här är ju gamla lagningar på skärmarna. Det är gjort med gasvets en gång. Det också tycker jag, det får man inte ta väck utan det är som det är. Och vi kallar ju oss Knorros Rodders och varje sån här, de har ju en liten skylt. Så vi är ju ett gäng gubbar som är likasinnade. Vi träffas lite och ljuger och pratar. Men så har du någonting som står där borta? Ja, det är också en A-Ford. Det är det sista jag gjorde i vintras. Den är faktiskt besiktad men jag ska fortsätta bygga på den i vinter. Den här ska också ha skärmar och dragkrok på så jag kan dra den lilla husvagnen. Detta är egentligen en sportkupé eftersom den har dörrar. Den har en rosterbakände och så har jag shoppat en 3 tum här, kapat ner den. Och här ser man till och med, den har stått på skroten och de har skjutit med den. Det är 4 stycken kulhål. De har stått på insidan och skjutit och det vill jag också behålla. Det är också en 30 fast jag har 31ans grill och 29ans kaross på denna. Bakdelen är helt hemgjord. Så det enda fick jag tag i en halv huv här. Så fick jag bygga underdelen och detta har jag byggt då. Så det är ju ingen, det är grovsmide är det. Men det duger till mig. Här är ju moderna grejer. Ja, den här är nästan ny. Den är bara 70 år. Vi är precis jämngamla bilen och ungefär samma risiga skick för båda. Bilen kanske är lite blankare än vad jag är men det här är en mycket bra bruksbil faktiskt. Jag har en Mustang-motor i och en individuell framvagn så den är körvänlig och skivbromsar så jag får hejd på alltihopa. Så motorn är en 302, en 5 liters. Den har jag fått hjälp att bygga om, den var insprutad till och med från början. Den går jättefint och sen har jag en överväxlad automatlåda till med. Så det är bra ekonomi när man kör den. Men så är det ju, den här är ju lackad i USA också. Och där är de ju mycket för spacklar, det är ju inte jag. Så man ser ju nu efter, om du går runt här så ser du, bilen är precis lika bra i plåten. Men så har de lagt stora kakor på med spackel som jag har bänt väck med skruvmejsel nu. Så jag vet inte om jag ska slipa den helt ren och
och börja om från början. Så jag har inte rört själva plåten på denna alls. Utan det är bara maskinen då. Ja, det här är ju en gammal krigare. En Ford GPV från 1943. Och den har jag haft sedan 79. Så det är ju 46 år. Man kan se att det är en krigare för det civiljeeparna har en lucka här bak. Och så har de inte det här kulsprutefästet. Den har krigarna här i mitten. Man ser de här stora 4 bultarna. Och så en ammunitionslucka här. Och den här är ju byggd som man gjorde då på slutet på 70-talet. Den är byggd med Volvo-motor. För när jag köpte den så fanns det ingenting, den var helt tom. Den var registrerad som EPA-traktor. Så fjädrarna var borta med, det var vattenledningsrör ihopsvetsat. Så var den uppskuren helt här bak för den hade gått, skånska lantmännen hade haft den som besprutningsmaskin. Så de hade haft sådana här vingar de fällde ut så det fattades ju hela den här bakdelen då. Så den har jag kört mycket med. På vintern med? På vintern med. Och då hade jag inget kapell. Utan jag hade en liten sopskyffel. För jag jobbade i skolan och så alla ungarna i flera led här, de kom ihåg den här bilen när jag kom och ställde den utanför slöjdsalen. Och fick skotta när jag skulle köra hem eller när jag skulle köra på morgonen. Så det var ju fullt med snö i den så jag kunde hitta pedalerna. Ja, nu till helgen så har vi bjudit in likasinnade kompisar som håller på med sådana här bilar. Så ska vi ha lite träff här nere och köra lite race och grilla lite korv och ha det trevligt. Ja, vi brukar ju bygga här en liten racerbana. Så vi kör en runda här på området. Och då tävlar vi så man ska ha jämnast tid. Det är ju bara lek alltihopa men det växer ut lite hornen då efter en stund när man har kört där. Jag gillar att ni står och racerbana med ä. Ja, vi håller ju oss till småländska. Så vi skriver ju racerbana så alla förstår vad det handlar om. Och det är ju likadant när vi är uppe på Knöhullarnas festplats. Vi vet ju inte redigt hur det går med vädret så vi hoppas att det är lika fint som det är idag. Mm. Så det inte kommer en massa regn och skit. Men vi kör ändå. Ser blött ut det här. Ja, det var lite blött var det. 2 ordentliga regnskurar här nu då och sen inga skärmar. Det är en Ford 1930. 30-31 kan man säga, men det är lite små skillnader mellan dem. Men det är en 30 som registreras som en 30 som jag köpte för 13 år sedan. Köpte av en kille som tog hem ifrån Danmark. Han hade en kille i Danmark som letade upp gamla bilar, Tud och Roster och sådana här. Och sen så bodde han i Linköping så han körde ner och hämtade dem och då var det då med danska papper, det var det som var det viktiga. Så det var egentligen bara en ram och axlar, en halt om halt motor, men det är den motorn som satt då. Sen har jag ju köpt till delar och passat ihop, vissa dörrarna var ju inte rätt, de var ju för breda så fick jag skära ner en dörr och pyssla ihop att så då. Så det är mycket som inte är original utan lite egna tankar. Och det här är precis som jag vill ha det. Jag är ingen sån som lägger ner och putsar och skruvar. Men det ska vara funktionellt och det ska vara säkert att kunna åka. Med en 4-cylindrig motor. Fourbanger säger man ju då. De kom ju 28, 29, 30. Upp till 34 gjorde de 4-cylindriga. 1932 kom ju sidventils V8-orna. Som då man kunde välja ifrån
32 upp 30-34, då kunde man köpa sig en 4-cylinder också. Men då ville ju folk helst ha dem V8. Men de är charmiga de här med. En NV med saxmotor, 150 kubiks motorcykel. NV23 tror han heter. Jag har väl ägt den i något halvår. För jag fick tag på den och lät den som en mekanisk verkstad inuti det. Den har väl stått antagligen väldigt länge. Den var jättefin överallt i motorn, men ramlagerna var det rost i. Det var det som lät så evigt. Det bytte jag och sen, nu fungerar den. Går bra. Det är lite jobb, lite skruva. Så vad är det för bil du har då? En gammal Ford, en pickup, 54 F250. Originalbil, allt är original egentligen. Lite ytrostigt sådär, men jag vill ha en sån och jag gillar det. Behöver inte putsa så mycket. Jag köpte den av en gubbe på Gotland. Han hade tagit hem den och sen hade den blivit stående. Så där, jag har riggat in den. Första besiktningen och det. Och bytt tankablar och tändstift. Det är väl det jag har gjort med motorn egentligen, olja. Och han går jättefint faktiskt. Så den är jag nöjd med. Det är en Ford från 1937. En lastbil, en tung lastbil som gått i Lenhovda som brandbil, stegbil. Sen var han ombyggd på 50-talet, satt på en 40-talshytt och vattentank efter stegbilen då. Ja, den skrotades i slutet på 50-talet och sen var det vad jag har hört talas om så var det en press som hade den och skulle köra med den. Och sen köpte någon som heter Kenneth i Vranå i Häråkra som köpte den. Och sen hittade jag den på en annons i en klassiska lastbilar hette nog tidningen. Och då stod det Ford från 1937 så vi trodde det var en bil. Så vi ringde på den men det visade sig att det var en lastbil men det var inte längre än bort till Lenhovda så vi åkte och tittade på den och då blev vi förälskade igen direkt. När vi hittade den så då fanns det ingenting, det var bara hytten och huvud. Inga däck och motorn satt fast. Vi kunde borra den och hitta nya kolvar i Holland. Och resten i motorn är ju helt original, utom kolvarna då. Vi var 3 om den från början men de ville inte förnya sina körkort för det är ju en tung lastbil. Så jag var den enda som förnyade det. Så köpte jag ut dem. Men har du byggt om det till husbil nu? Ja, jag kan ju lyfta av det i överdelen så det är ju en flakbil. Sen hade jag en granne som håller på att bocka rör så han bockade till några rör åt mig. Och sen har jag bara tagit på en presenning så det är inte avancerat. Funkar det bra att sova där bak så? Ja, jo absolut. Det gör det. Det här är en Peterbilt från 1962 som jag har köpt nere i Osby. Det var en kille som heter Ola som har byggt denna. Och jag har trailer till så jag kör lite grävmaskin och sånt. Jag har grävfirma. Och sen lite på helger för skojs skull. Ja, du åkte någon runda här? Körde lite rally här Ja. Ja, det var skumpigt så jag tog det lite stilla men... Du höll på att köra över mig här borta? Ja, det var lite nära där. Ja. Nej, jag hade väl mer tanke att jag skulle köpa en riktigt stor pickup men sen kom jag ju på att de var lite större. Så då köpte jag en sån här istället. Och sen har jag en osynkad låda då och 16 växlar. Och ingen servo så det är fullt upp när man kör kan man säga. Men när man väl fått upp farten så går det fint och kan man koppla av sen. Ungarna tycker det är kul att åka med och det är klart att provkör man en ny lastbil så vill man väl aldrig köra denna igen. Så är det ju. Så det är bättre att låta bli. Så jag köpte den till och med innan jag hade lastbilskörkort. Jag köpte den först och sen var jag tvungen att ta C och CE. Annars hade jag aldrig gjort det. Väldigt udda form. Ja, det kan man säga. Det finns nog ingen som ser likadan ut i världen tror jag inte. Det har de fått till bra. Det är en Volkswagen byggd på en beachbuggy-platta. Egenbyggd kaross som ska efterlikna en 181. Så en 69. Taket är från ett gammalt militärtält. Så det har lite gamla detaljer kvar hängande så här. Men om det är så bra tält vet jag inte för det har regnat in rätt duktigt i bilen idag.
kom en bra skur innan. Det är några militärstolar, om de kommer från flygplan eller om det var från en båt minns jag inte riktigt. Komfort finns det inte i alla fall. Tyg på golvet är det. Så det är inga långkörningar. Och skynda långsamt som gäller. Jag gillar ändå knappen här. Ja, den är frän. Gammal tomhylsa. Ut som dörröppnare. Var har du hittat den här bilen någonstans då? Den var nere i Helsingborg i oktober och hämtade. Så det har inte blivit mycket kört med den än, men idag tog vi en premiärtur i regnet. Passande. Inte jättemycket att se där under egentligen. Det är rätt tomt. Tank, batteri och en liten packlåda här bak. Varningstriangel. Bensinmätaren med. Man inte kör soppaslut. Slät plåt så han bockat till de rullorna och svetsat dit dem i efterhand där sen. Lyktorna är nytillverkade men sen har han slipat ner dem och låtit dem rosta. Den ska matcha resten av bilen. Backspeglarna satte jag dit nu för några veckor sedan så de får jag nog slipa ner dem med så det matchar resten av bilen sen. Det är det alldeles för stor motor så den fick inte plats riktigt. 1500 med dubbla förgasare. Så det är nog nästan 50 vilda hästar i den. Avgassystemet är byggt på ett par gamla cylindrar. Det är 1932 Roadster, original chassi, U-car-kaross som jag har köpt i bitar och själv svetsat ihop och målat och ja, allt. Sytt sufflett, byggt sufflettställning, sytt inredning. Ja, jag gör robust upp. Det är en 8BA 4953 som är Big Bore 125, Junior Iski 400 Junior Cam, Evans-toppar, 1,6 ventiler. Så ja, det är väl en 276 kubikinch. Så ja, närmare kanske 200 hästar. Inte helt säker, det är inget jag har testat. Va? Men det rullar på bra. Ja, men det är hela livet runt omkring det. Va? Med trevliga människor och vi kör och överallt i hela världen. Nej, inte hela världen, men Europa i alla fall. Och det är skoj att bygga. Och det är skoj att träffa kamrater med samma intresse som vi ger varandra råd och hjälper varandra med det ena och det andra. Så det är det som är det fina i det hela. Nu är vi 4 bilar kört Normandie och har kommit med i racet där på stranden. Så det blir så skoj. Så det blir vi väl väck 3 veckor. En vecka ner och en vecka där och en vecka hem. Det är en Ford Roadster från 1934 som jag har byggt ihop själv och modifierat en hel del. Det är inga handtag på utsidan. Fronten är byggd som Rolling Bones-killarna gör, att man vinklar in ramskenorna så man inte ser dem. Och så är den sänkt. Jag har köpt grejer och plockat ihop bilen helt och hållet själv. Sytt inredning och cab och lackat den och gälat och ja, det mesta. Karossen var ganska dåligt skick och sen hade jag ingen ram så jag hittade en ram som var då en 34 Roadster. Så den har vi hållit på och grejat och sänkt och sen har man en sån här grej som är typiskt är att man sätter bladfjädern fram i wishbonen bakom framaxeln bara för att få ner den så mycket som möjligt. Den är låg och lite stötig eftersom det inte är så mycket fjädringsväg. Men det är det här stuket jag ville ha. Och motorn är en rolig historia med för att en bland de pionjärerna inom hot rod i Sverige heter Lennart Djurberg. Hans pappa var Ford-handlare upp norr om Stockholmstrakten någonstans. Och det är han som har byggt den här motorn en gång i tiden. Och hans son Johan Djurberg driver verksamheten vidare. Så det är himla skoj att få tag på en sån motor som Lennart har satt ihop så den går riktigt, riktigt bra. Jag kör med bilen, racear, var på A-bombes förra helgen och
Nu körde vi här och 20 september ska vi ner till Normandie och racea där på beachen. Det är så man har det när man är glad pensionär. Ja, det är en Plymouth, en 1934. Modellen heter Plymouth 6 och så är det då en sedan, en tvådörrars sedan. Originalbilen har ju då en sexcylindrig motor och en treväxlad låda och en bakaxel som skriker och dånar när man kör det. Så den är omgjord. Så där sitter en 350 Chevy Smallblock, en 700 automat, en R4 och så är det Volvo bakaxel med skivbromsar. Och fram är det original hjulupphängning men med Audi-bromsar på. Bilen är svensksåld vad jag vet, så långt jag kan kunna spåra den. Med stora delar av originallacken kvar. Och det innebär ju att bilen har stått någonstans i en lada, kanske i 50 år eller någonting sånt innan man har plockat ut den och gjort om den till en hot rod. Det är inte jag som har byggt den utan den är byggd någon annanstans. Den är byggd på 80-talet någon gång. Jag köpte den av en kille uppe i Kungsbacka för 3 år sedan. Den lades ut på Blocket på en annons. Jag hade letat efter en Tudor-liknande bil rätt länge. Jag vill inte ha en Ford för alla andra har en Ford. Och så hade jag tittat på lite Chevrolet och lite annat. Så kom den här ut och samma dag som den kom ut så var vi överens om att jag köpte den. Jag la en handpenning och så hämtade jag den. Alltså jag har skruvat en hel del, jag har gjort om en hel del inredning och jag har grejat med en hel del tekniskt som inte fungerade. Elen var dålig och lite så, men inte så att den inte gick att köra. Den är reggad som den står med allting inskrivet i pappren. Det är en Ford pickup från 1935 med en sidventils V8 motor som vi från början har stått på en skrot i Kalifornien. Det är en som heter Jan Rydén som han är en till som köpte 2 skrotar i Amerika och plockade ihop bilar då och skickade hem till Uppsala. Och min gode vän som vi är hos här idag, det var han som kom en sommarkväll körandes med sin öppna bil. Han hade inte ens dörrar på den, besiktad och klar och kom och körde på sommaren så här förbi där jag bodde och då tyckte jag att det var fan det fräckaste jag har sett. Så då kontaktade han, jag kände inte han då riktigt i början, men han berättade att det fanns ju 2 eller 3 sådana här hopplockade upp i Uppsala hos Janne Rydén där då. Så jag var inne på hemsidan där och hittade och då var den här då som var den jag tyckte var bäst då. 3 veckor senare så var vi uppe och tittade på den här och hade givetvis med släpkärra för det var ju nästan bestämt att han skulle med hem. Sen har jag haft den här då i 17 eller 18 år. Sen har ju en specialist, Leif Eriksson här på sidventilsmotorer, hjälpt mig med motorn. Och den är ju då omborrad med nya kolvar, nya förgasare, nya bensinpumpar. Bakaxeln är ju ändrad till 354, det var ju 411 och det varvade ju så, det gick inte att åka långt. Vi åkte i Uddevalla 2 gånger tror jag, men det var jobbigt. Men sen när jag fick över till 354 då kunde man ju hålla 80-90 så flyter man ju med i trafiken. Dörren ser du här, men tänk också hur farman alltså har suttit då med sin svettiga arm hängande så här menar jag. Ut då, om du tittar på andra sidan så finns det ju ingenting sånt. Utan det var ju bruksfordon var det ju. Så det har ju lite historia. Det är ju det gamla då som har varit egentligen stuket. Det här baksätet då, jag hade ett från början original men det går inte att åka långt med det. Utan man fick ju ont i både ryggen och rumpan. Och sen så det här var ju då hittade på en skrot. Som jag sitter jättebra i och som kom långt bak så man kan sträcka ut sig. Själva flaket där var ju väldigt, det var ju mycket jobb med det innan jag fick upp något så det är riktigt med baklucka och det här. Och här är det ju tunt, jag brukar olja in varje kant, varje vår. Med lite olja för att få att det hålla längre helt enkelt. Det är ju lite det här stuket som vi säger då som Lars-Göran och jag då, och flera andra då som har då att jag gillar blanka fina bilar, det är ett fantastiskt jobb de gör. Men jag skulle aldrig åka med det tror jag inte. Och få att så fint som man kan ju då få dem. Nej, det här är och vi behöver aldrig vara orolig. Man kan fälla upp motorhuven och sen så har du lite verktyg så kan du lägga dem på skärmen.
och krypa ner och det ramlar och rasar lite så här och man kör in, det kan gå lite emot någonstans och så här. Men samtidigt är man ju rädd om den, det ska vara det här fina stuket på den.